Vad gäller invandrings- och flyktingpolitiken så finns det också någonting som jag tycker är väldigt värt att peka på. Och det är att de som kommit hit är inte flyktingar. Det vill säga de som vi beviljar permanent uppehållstillstånd. Ja, de är till en stor del inte flyktingar, i alla fall inte enligt Genèvekonventionen. Genèvekonventionen, ja, det är de krav som FN och samtliga länder nästan runt om i världen har ställt upp för att man ska betecknas som flykting. Det vill säga att man måste vara förföljd på grund av ras, religion eller politisk uppfattning. Men vad har då Sverige tillämpat för kriterier? Det har i vart fall inte Genèvekonventionen. För där har man kommit fram till att cirka 2-5% av de permanenta uppehållstillstånd som vi beviljar, ja, enbart dessa uppfyller Genèvekonventionen. Den resterande delen, ja, den har, om man då får lyssna på FN:s flyktingkommissariat, UNHCR, ja, de har pekat på att svensk flyktingpolitik har varit felriktad och allt för generös och inte riktat sig till flyktingar utan ekonomiska invandrare. Det vill säga att de personer som har kommit hit i stort antal från 70-talet och framåt har alltså inte varit flyktingar utan invandrare och då av ekonomisk anledning. Nu kommer man ju fram till nästa poäng. Och det är att de här etablerade partierna som förespråkar den generösa flykting- och invandringspolitiken, de säger att detta innebär inte en ekonomisk belastning för det svenska samhället. Inte en ekonomisk belastning när vi har tagit hit cirka 600 000 personer av utomeuropeiska invandrare. Och en stor del av dessa, inom vissa grupper upp till 99%, står utanför den svenska arbetsmarknaden. Ja, då är det svårt för mig i vart fall att inte inse att dessa personer utgör en belastning på det svenska välfärdssamhället. Av de oberoende beräkningar som har tagits fram så kan vi ta till exempel professor Ferdinand Banks. Han är professor i nationalekonomi vid Uppsala universitet. Han har beräknat kostnaden för den svenska flykting- och invandringspolitiken att den skulle uppgå till cirka 100 miljarder kronor per år. Hur kan det då komma sig att denna siffra skiljer sig så markant från den officiella statistik som Invandrarverket och de etablerade partierna försöker lyfta fram? Ja, skillnaden är att han även tar hänsyn till att de personer som kommer hit till stor del står utanför den svenska arbetsmarknaden men ändå utnyttjar det svenska välfärdssystemet. Då inte de partierna pekar på kostnaden som det faktiskt innebär att ha 600 000 personer i Sverige som måste garantera skola, sjukvård, utbildning och så vidare och så vidare. Ja, kostnaden som han då kommer fram till, 100 miljarder kronor, eller 100 miljarder kronor per år, är den kostnad som rimmar allt mer med den verklighet som faktiskt råder än den bild av 16 miljarder som Invandrarverket pekar på den officiella statistiken. Man räknar då med, nämligen, bara för uppehälle det första året. Och det är alltså de pengar som går till asylhanteringen och för de personer, kommunplaceringar som läggs ut. Men vad händer sen efter ett år? Ja, enligt den officiella politik som vi försöker föra, då ska invandrarna i princip bli självförsörjande. Men jag kan ju tala om, alltså situationen kommer vara likadant runt om i Sverige. Att om de inte är självförsörjande, ja, då får ju kommunen ta över ansvaret. Och socialbidragskostnaderna skjuter i höjden. Sverigedemokraterna, ja, vi har insett problemet och tycker denna fråga är värd att ta upp till debatt. Och då ska denna debatt baseras på fakta och inte någon slags utopi om att vi måste vara ha en generös flykting- och invandringspolitik av den enbara anledningen att vi skulle känna några som helst skuldkänslor. Utan svensk flykting- och invandringspolitik, den ska baseras på fakta och sanningen. Och då måste obehagliga sanningar som detta lyftas fram. Den politik som vi förespråkar är det ansvaret för all världens flyktingar vill att de olika länderna ska driva. Och det är också den politik som förs allt mer runt om i Västeuropa. Den politiken, ja, den ska baseras direkt då på Genèvekonventionen och i första hand då hjälp till självhjälp och hjälp i närområden. För precis som situationen är idag så flyr 90% av all världens flyktingar just till sina närområden. Det vill säga man upprättar säkra zoner inom landet eller ett grannland. Det märkliga detta, ja, det är att den budget som FN:s flyktingkommissariat UNHCR har, ja, den överstiger enbart marginellt till kostnader som den svenska flykting- och invandringspolitiken upptar varje år. Det är då de hjälper 9 miljoner verkliga flyktingar. Så har Sverige istället finansierat ekonomiska lycksökare till stor del som har kommit hit av enbart ekonomiska anledningar. Det är dags att vi vänder den trenden och istället baserar politiken på återvändande
och inte då som socialdemokraterna förespråkar frivilligt sådant. På samma sätt som vi ser på somalierna som har fått erbjudande om lön och som kan återvända till säkra hemländer, så kommer detta inte ske. Det finns alltså absolut ingen anledning för dessa grupper att återvända om deras försörjning garanterat för livet här i Sverige. Därför måste återvändandet baseras på viss form av tvång. Där vi ser till att vi ska alltså inte skicka tillbaka individer till krigförande länder eller de kan drabbas av problem när de kommer tillbaka, utan de ska återvända till säkra hemländer. Det anser jag vara ett rimligt krav. Sverigedemokraterna, ja, vi förespråkar alltså att de som kommit hit efter 1970 då kommer utifrån den västerländska kulturkretsen, men också återvändare, om det så är möjligt, det vill säga till säkra hemländer. Och detta är rimligt, då den politik som vi vill föra fram, den sätter då det svenska folket först. Det vill se till att de problem som vi har i samhället, där det mångkulturella lyckosamhället förvandlas till ett mångkulturellt våldsamhälle, där situationer som den är i Jugoslavien allt mer breder ut sig. Jag kan ta ett exempel på vad som har hänt den här veckan. På situationen i Landskrona, där de drabbade kosovoalbaner och serber samman med vild skottlossning på stadens torg som följd. Eller Nynäshamn, ja, då drabbade en invandrargäng samman med en svensk gäng. Tre stycken blir knivskadade, två med livsfarliga skador. Vi kan se på situationen i Bergsjön, där det var invandrarungdomar som genom rån mördade en äldre man. Rysa förövaren var 12 år. Exemplen, ja, listan kan göras lång. Men det visar ju också att de etniska motsättningar som kännetecknar de mångkulturella samhällen runt om i världen, som Jugoslavien, USA, ja, de har allt mer på att breda ut sig även i Sverige. Och det är dags att vi vänder den trenden. Särskilt om vi kan se att invandrare idag från vissa grupper är grovt överrepresenterande i förhållande till sin befolkningsandel vad gäller grova våldsbrott. Nej, Sverigedemokraterna, vi ser att en homogen statsbildning där vi försöker upprätthålla den nationella välfärden, där vi sätter flyktingpolitik som är generös och humanitär men baseras istället på FNs flyktingkommissariat och vad FN anser, ja, det är någonting rimligt. Och det är detta vi vill föra fram i höstens val som en av våra viktigaste profilfrågor. För vi anser att 1998 års val, ja, det är på något sätt ett ödesval, då denna fråga måste tas fram och diskuteras. För om 4 år, ja, då kommer problemen vara allt värre. Och som jag tidigare konstaterat, massinvandringen, ja, den är inte som de etablerade partierna och massmedia försöker lyfta fram, någonting som var på 80- och 90-talet. Utan jag vill påkalla att om det kommer 37 till 40 000 personer varje år, alltså en ny svensk stad, ja, då kommer problemen bara tillta, och detta är inte marginellt. En annan fråga som vi Sverigedemokrater vill lyfta fram, ja, det är att vi ska begära utträde den europeiska unionen. Och detta för att vi måste värna den nationella suveräniteten. Sverigedemokraterna, ja, vi har så redan innan folkomröstningen ständigt propagerat för att beslutsfattandet måste decentraliseras. Det vi ser att om de människor som påverkas av de beslut som fattas också har en möjlighet att påverka, ja, då tar de ett allt större ansvar. Vi ser också en följd av att allt fler beslut fattas ifrån människorna, ett ökande politikerförakt. Detta är en situation som vi måste vända. Och vi måste återigen se till att Sveriges riksdag kan ha möjlighet att utforma den situation som ska råda i Sverige. Inte som idag, då 70% av de beslut som faktiskt berör svenskarna fattas av europeiska centrala organ. Denna trend kan vi vända genom att begära utträde ur Europeiska unionen och istället basera vår framtid på ekonomiskt samarbete inom Europa. Ett samarbete för fred. Men det vi inte går genom överstatlighet utan värnar den nationella suveräniteten. Detta, ja, det finns fler partier runt om i Europa som driver dessa frågor. Nationaldemokratiska partier precis som Sverigedemokraterna. Tillsammans med Front National och Vlaams Blok i Belgien så har Sverigedemokraterna bildat en organisation som kallas Euronat. Detta är inte en organisation som de europeiska sociala och liberala partierna vill skapa en enhetsstat och där de olika partierna samarbetar över gränserna och inordnar sig. Utan det är ett samarbete baserat på ömsesidig förståelse och respekt för den nationella suveräniteten.
För man kan konstatera att det Centerpartiet gick ut och sa inför folkomröstningen att i Europaparlamentet, ja, där kommer de svenska politikerna samarbeta. Vi kommer ju sitta på samma bänk och driva samma frågor. Vi har ju något gemensamt i Sverige. Vad så hände? Ja, i och med att vi blev medlemmar i den europeiska unionen så visade det sig att partisplittringen och att man hade mer samhörighet med organisationer och partier, det vill säga socialdemokrater och liberaler runt om i Europa. Vad kommer nu hända i framtiden? Ja, ett annat vansinnesprojekt som är på gång, det är EMU, den europeiska monetära unionen. Där visserligen Göran Persson det. Och då kan vi ta ett exempel från New York City. Ja, givetvis finns, kan man dra paralleller, då den grova våldsbrotten i Sverige också ökat. Men givetvis har situationen där varit värre. Men exemplet är intressant, då vår befolkning till stor del överensstämmer med den som finns i New York City. Ja, där var andelen polismän 30 000, medan i Sverige hade 16 500. Ja, då efter Socialdemokraterna genomförde sina begränsningar och besparingar. Men vad gjorde man då? Jo, man tog provare med något som heter nolltolerans. Det vill säga att polisen direkt skulle agera. Vare så det gäller ofredande, eller vad det gäller förargelseväckande beteende eller klotter. Man kan dock undra hur det kan få till en förändring. Men det lyckades. Genom att man ingrepp på små, små brotten så fick man också till en förändring och minskning av de grova. Detta efter att de personer som begår brott, de har en större benägenhet att sedan begå allvarligare. Och detta fick de kunna få gratis information och valsedlar. Sverigedemokraterna. Ja, en röst på Sverigedemokraterna, den är så mycket mer värd än en röst på någon av de etablerade partierna. Detta för att om man ser till att Sverigedemokraterna ökar i opinionsundersökningen eller efter val, ja, det kommer ju vända intresset från de etablerade partierna på just dessa frågor vi lyfter fram. I vart fall kan man göra en jämförelse om vad som hände när Miljöpartiet fick någorlunda framgångar. Ja, genast över en natt så blev samtliga etablerade partier miljöpartister. Vi kanske får se till samma förändring efter höstens val. När socialdemokrater och moderater också börjar genomföra Sverigedemokraternas politik. Det är därför en röst på Sverigedemokraterna är så mycket mer värd. I vart fall om vi som vi värnar ett svenskt Sverige och anser att dessa frågor vara viktiga höstens val. Lägg därför gärna er röst på Sverigedemokraterna. Och då är det, som vi tidigare omnämnt, en röst på ett svenskt Sverige. Och en röst som är mer värd än en röst av de etablerade partierna. Tack för mig.